Ibland måste man åka långt för att förstå vad man egentligen söker. Friheten börjar inte när man kör iväg. Den börjar när man vågar släppa taget. Idag tar vi med er till en ny plats att upptäcka. För oss handlar det inte bara om platser. Det handlar om hur det känns att vara människa mitt i det. Hej, vi är Agneta och Marco och det här är vårat liv i husbil. Japp, Agneta, Marco, Freedom Living, och vi släpper en ny film varje torsdag klockan 18. Ja, vi står här i Pozzo fortfarande och är på väg till Fuerteventura nu. Men vi har haft lite filmer här på resans gång som inte ni har sett. Vi har bland annat bergen och visa. Och sen har vi en Maspalomas som vi var på. Kommer lite filmer därifrån med. Så vi har varit och härjat på södra sidan av Gran Canaria hela tiden. Nu åker vi. Japp, nu åker vi filmen och ni hänger med. Ja. Goddagens från Maspalomas. Nu har vi hamnat här. Vi står i Faro 2 på en parkeringsplats bara. Här får man inte ta ut någonting. Och sen vet jag inte hur länge man får stå här, men det finns inga skyltar eller någonting. Och vi var ju på Puerto Rico i förra filmen. Då har vi varit här i en natt i alla fall. 2 nätter har vi varit här. Och då hände det något med dig när vi ute och gick. Mm. Ja. Jag fick ont i knät. Ja, höger knä svullnade upp rejält. Där Den i de som backarna. har operat i den foten då. Ja, lite snedbelastning där, så när man går uppåt här i de här serpentinvägar upp till hotellen och så neråt igen. Och vi gick ganska långt gjorde vi. Men när vi var på restaurangen där så blev det taxi hem, för du hade inte klart att gå hem. Nej. Inte en chans. Jag snedbelastar ju kroppen. Ja, då är det mycket illa. Ja, idag är det den 14 februari. Alla hjärtans dag, och då passar vi på att gå ut och äta en liten bit mat i alla fall. Ja. Fast vi har firat alla hjärtans dag varje dag. Nästan. Ja, och imorgon fyller jag år och då äter vi inte ut. Det gör vi inte. Då är vi bara i bilen och kopplar av. Vi slår ihop de 2 sakerna till samma igen egentligen. Ja. Det är lördag idag så att... Du bestämmer helt och hållet. Inte idag bestämmer vi båda. Ja, men imorgon. Ja, vi får se vad vi gör imorgon. Vi tar bara en promenad här i området, ett lätt promenad. Det var 1 kilometer lite drygt till sandstranden Maspalomas, och dit orkar nog inte du gå. Nej. Jag tror inte det blir nog för mycket belastning. Jag skulle ju vila. Du ska vila 3-4 dagar ungefär, och nu har du vilat i 2 dagar. Så att vi får se hur vi gör. Och vi har varit i kontakt med veterinären i Puerto Rico också. Den som Beverly använder då. Och vi ska kastrera Kasper där på tisdag antagligen. Den 17 februari. Betydligt billigare här än hemma i alla fall. Och han börjar ju smyga omkring i bilen nu och bete sig lite annorlunda än vad han gjorde förut. Han är 7,5 månader nu. Han går och tittar rutan och jamar. Det är typiskt hankattsbeteende som blir kastrerat då. Ja. Livet är hårt för de små liven, katterna. Men vi ser att de får inte så bra, de vildkatter heller, som är hankatter som icke kastrerade. De har vi sett här, de går fram och tillbaka och är väldigt tilltufsade och sår överallt. Och många haltar och sånt där. De är ju slagsmål hela tiden i sina revir. Det är hemskt att se det. Sen har vi fått en fråga om många följare också här genom vintern då. Att hur sätter man på aviseringar? Tryck på prenumerera-knappen och välj alla aviseringar där, så får ni en pling. När ni prenumererar på kanalen så får ni en avisering. Så fort vi har släppt en film så får ni en avisering.
så missar ni ingenting. Det är ett bra tips, är det. Ja. Många går in på kanalen bara och ser när jag prenumererar på dem, jag får ingen avisering. Vad är detta för något? Ja, men sätt det bara alla aviseringar så får ni aviseringar när vi släpper en film då. Gör det. Och ni som inte än prenumererar får gärna gå in och prenumerera också. Eller hur? Ja. Följ oss gärna på Instagram med. Agnet_Marco. Gör det. Ja, men vi går in här och kollar lite grann här i Faro 2 shoppingcentrum vad som finns där. Och här står vi med våran bil och vi har solen på denna sidan. Vi stod åt andra hållet första natten. Men vi hade solen i vindrutan så vi bytte sida då. Och ni ser baken där var den skrapade lite grann. Balkarna i där jorden där, men det var inte för farligt och körde väldigt sakta bakåt där. Jag har ju balkar där som står emot. Och där framme har vi shoppingcentret. Vet inte hur stort det är egentligen. Det är en cirkel är det. Och här står mycket husbil alltid. Ja, här har vi shoppingcentret. Ja. Och lite restauranger här på utsidan här va? Det var 3 restauranger här va? Ja, 3 som var med på Google Maps. Men de här 3 som är här var inte med alls. Ingen som har lagt ut dem. Ja, men jag vet, där borta man går in tror jag. Det hållet. Det var en som gick in där. Vi går dit gör vi. Ni ser. Här finns gott om plats. Och massor med bungalows här utanför också har vi sett när vi åkte hit. Bara områden med bungalows. Med priserna därefter också. Jättefina var de. Jag har fattat att de här skyltarna här riktigt. Eller det står restauranger uppåt och pubbar och banjobar och wifi-zone och kafeteria uppåt. Men det är ju stängt här uppe. Ingenting öppet. Vi går runt här och kollar lite. Det gör vi. Ja, det är ingenting som är öppet här. Ser du det? Alla butiker är tomma. Musik har vi i alla fall och där har vi ett Brokemark Steakhouse restaurang. Den är i alla fall uppe. Vi går dit och gör vi. Ja, det var trevlig äldre herre här som emot oss. Han frågade om han var från Sverige. Han pratade svenska med oss väldigt dåligt men man kunde. Ja. Jag vet inte var han kommer ifrån annars. Han pratar jättebra svenska egentligen. Så jag frågade till saker och ting här och jag tog på engelska istället så han då. Ja. Vad beställde vi? Vi tog spaghetti, vitlök, räkor. Och jag tog spaghetti med skaldjur. Jag har inte vi testat den på den resan på restaurang. Nej. Tänkte ta säkert kort spaghetti bolognese, spaghetti tomatsås. Jag vill ha lite extra, vill jag ha. Testa lite. Ja. Det kan bli... Jag vill inte ha med skal bara. Nej, vi frågade om det var skal på, shell på då. Men de var skalade, de var cleaning sa han. Så att man slipper skala i musslorna på en spagettitallrik, det är lite kletigt och så. Ja. Ja. Säkert kort hade varit i tomatsås och bolognese, men vi chansar här nu. Man måste testa livet varje dag. Det var en övermäktig portion. Ja, det var det faktiskt. Jag fick också lämna lite. Vi tog det här brödet innan. Det satan vad gott det var. Ja, det var det faktiskt. Vi tänkte på att det var alla hjärtans dag idag, Valentine's Day. Så vi hade pasta med massa frikadelli. Så Lady och Lufsen. De var ju köttbullar då. Ja, frikadellis, köttbullar och spagetti. Ja, jag gick ner här på hennes tallrik och så petade bort en lite räka till henne med nosen. Ja. Vi kollar ner på drinkkalendern här också. Den här drinken Gran Canaria, den ser jävligt god ut. Det är något med banan i också. Det blir gott. Brandy, konjak och banan och tar en drink på efteråt och så här som vi brukar göra. Mojito, vi dricker så jävla mycket så blir det ingen mojito. Nej. Och ingen rom och cola också. Då har de med sig Tequila Sunrise, har de mojito. Rosa Panther har de med, den känner jag igen. Pina Colada jag gillar det, men jag gillar inte det där. Jag gillar inte kokos så mycket. Tequila. Ja. Tequila Sunrise. Ja, det är tequila i den. Ja. Vi får se. Tequila, rom, orange juice, grenadin. Ja, ser gott ut. Alla drinkar ser lockande ut. Vi ser vad vi kommer fram till, men jag tror att jag tar en Gran Canaria, för vi är på Gran Canaria nu. Och Neta får fundera en stund till. Ja, då är middagen färdig här och vi mättar belåter oss. Det är en bra stund här och vi fick en konjak på, eller brandy heter det ju då. Som huset bjuder på, det brukar man få här nere överallt nästan. Oftast är det honungsrom då. Ibland får man bara en honungsrom och ibland får man en honungsrom med lite grädde i. Ja. Alltid väldigt tacksamt. Ja. Där ligger pengarna. 78,86. 78,86 gick det här på.
Då vet ni det. Alla hjärtan står det värt det. Ja, nu kom vi ut här från restaurangen utanför shoppingcenter i Faro 2. Och det var svårt att resa sig upp där. Jag tror jag tagit för många drinkar, men det var inte ute. Jag fick en sån här blodtrycksfall och reste mig upp lite snurrig blev jag. Jag har suttit här så pass länge nu. Jag satt i alla fall i 2 timmar. Ja. Haft trevligt. Pratat med personalen, det var jättetrevliga var. Och här ser ni lite grann om de här bungalowsen där bakom som ni ser, va? Det är ett fint område detta du. Ja. Men jag hörde bara att de är ganska dyra just nu. 350 000 euro för en hyfsad bungalow då. 350 000 euro. Så kommer en massa notarieavgifter och grejer på ett par 100 000 då. Det är typ det som vi har mäklaravgift hemma. En notarieavgift, typ en lagfart är det. Det kan röra sig om 200 000 någonting också. Ja, vi vet inte. Vi får spara med. Ja, Inte gå och äta varje dag. Nej, men man måste undra sig något också. Nej, men det får ju, man får inte snabba sig så. Nej, vi tänkte att vi skulle ha någonting för kanske 2 till 2,5 miljoner någonting i framtiden då. Men är de i 350 000 här, det är nästan 4 miljoner, vet vi, nästan för mycket pengar. Ja. Ja. Vi har råd med det, men vi vill gärna leva också. Vi ska kunna gå ut på restaurang också någon gång. Ja, precis. Men om man köper en sån någonting här nere, va? Då går man inte slänger man inte ut pengar på restaurangerna varje dag heller, eller varannan dag, utan då lagar man mat hemma och då är det billigt att leva här nere. Ja, det får man tänka på. Våra svenska kronor som har växlat till euro här nere, de räcker länge, gör de. Vi har mycket högre inkomster än vad spanjorerna har här nere. Alltså det är fruktansvärt billigt i mataffärerna är det. Ja. Nu är det alla hjärtans dag. Ja. Och nu ska vi ta kvällen här. Klockan är 4:30 nu och... Det får ni inte vara med på. Nej, för nu stänger vi av kameran här. Vad menar du med det? Nej. Hon är så dum mot mig jämt. Nej, jag är inte dum. Ja, och imorgon fyller jag år. Fan, har man tur 2 gånger i veckan eller? Idag ska du sjunga för mig, Agneta. Ja, vi har tagit det lugnt här idag på min födelsedag och hade en härlig frukost i morse. Och jag har bara varit i bilen. Vi var ute faktiskt 2 timmar med katterna förut. Ja. Och vi kommer ihåg Kissy nu när hon var kattunge. Kasper har exakt samma beteende, kan inte vara still. Bara framåt och tillbaka hela tiden. Och så jagar han flugor och grejer som man ser. Medan Kissy var så lugn där ute. Går 5-10 meter, lägger sig ner och ligger still 15-20 minuter. Så, och spanar på allt möjligt. Ja, och kryper ihop ännu med någon folk förbi och sånt där. Så att det är jättekul att gå ut på katter i det. Det är vad vårt liv handlar om. Ja. Slow living. Vi ska leva som en... så här som vi gör här på Faro nu. Vi sitter bara här och kopplar av och sådär. Och nu tänkte vi ta ett varv runt kvarteret här och titta lite grann hur det ser ut här på den här platsen där vi är. Och sen ska vi ta en matbit. Igen, ja. Ni skulle följa med vårat liv. Ja, precis. Och vad gör man inte om inte man äter? Precis, man äter alltid i sitt liv. Man äter ju alltid, ja. Man bör ju äta den dag man fyller år ute, när man är här nere. Då gör man ingen mikropizza i husbilen precis. Nej. Ja, men vi vandrar vidare här och ser var vi hamnar. Vi går runt ett kvarter här och tittar lite. Det är ett tyst och fint område i alla fall. Är det. Mycket bungalows här, hotellverksamhet. Där ligger El Palmeral. Och här ser det ut att vara väldigt fullt med bilar i alla fall på de här parkeringsplatserna. Ser du det? Här får man ju knappt plats och parkera en husbil. Men där borta står en husbil, då. Ser du det? Vadå? Där borta står en husbil parkerad. Ja. De kanske bor här. Ja, precis. Det är riktigt varmt ute idag och där uppe i solen, och jag läste i Gran Canaria-nyheter att de varnade för en högsta UV-strålning på ett år nu. De här dagarna. Fram till, var det måndag eller tisdag?
Måndag va? Över hela helgen här och måndag kommer Kaliman in antagligen. Ja, jag läste inte det. Jag läser på Gran Canaria-nyheter där. Så att, men jag har smört in planeten med 50 har jag gjort. Jag har ingen hatt på mig idag för det blåser en del. Varma vindar är det nu. Inte svala vindar, det är varma vindar och det är jävligt gött. Hatten blåser bara av. Där står han med sin husbil på den platsen, en spansk bil, Benimar. Han bor här. Ja, han bor säkert här. Och här har vi ju... På den vägen där borta gick lokalbussen. Så det är inte långt från Faro 2 om man gör buss någonstans. Vi kollade till havet, är det 3,1 kilometer från där vi står och dit kommer vi tyvärr inte kunna gå. Inte med mitt ben. Nej, Agnetas knä är inte helt okej. Så vi kan gå så korta sträckor istället. Det är vad vi får göra. Vad fina hus det var där då. Titta. Ja, de går säkert 5-6 miljoner styck de här. Alarm var de också. Ja, vi vandrar vidare här runt kvarteret. Här är det fågelliv. I träden. Fullt. Jädrar, vad varmt det här ute alltså. Och det är träd där nere. Ja. Det finns nog en del fåglar i ändå. Där får de skugga i alla fall. Det var ett stort träd. Ja, då har vi gått runt en liten bit här och sett massa fina hus och grejer och bungalows och grejer. Och väldigt lite trafik. Mötte med hund bara. Och där borta har vi shoppingcentret. Faro 2. Faro 2, ja. Japp. Nu ska vi dit och se om vi kan få någonting i oss idag också. Ja, gud vad gott det fläktade. Ja. Helt underbart. När det kommer en fläkt. Ja. När det blåser. Ja. Och där står en husbil som ni ser. Där. Och det var ingen spanjor. Det är 3 platser för buss där. Och där har tyskar stått med sina långa bilar. Ganska tyker, inga spanjorer. Undrar man får få böter om man står på en bussparkering. Man kan ha klarat sig också, man vet aldrig. Och där har vi hela parkeringsplatsen då. Blandat med personbilar och husbilar. Gäller att sköta sig. Ingenting ute utanför bilar har vi inte heller haft. Det enda vi har är att vi har takluckorna öppna. Ja, det är för katterna. Ja, för katternas skull. Ja. Fläkten igång. Och vi har ju bil åt rätt håll nu så vi har ju solen lite grann åt vänster om oss och så kommer den på eftermiddagen sen lite grann på vänster fram där vid framrutan då. Men sen är det lite svalare redan. Ja, det är så lugnt ställe det här alltså. Och plant och fint. Bra för dina fötter du. Ja. Knät i alla fall. Ja. Vi kan väl se mot bergen där uppe igen. Där borta. Att de är lite dimmiga. Det har kommit en del kalima redan nu. Har det gjort. Vi skulle hålla på och gå till imorgon då. Får man skölja av sina solpaneler igen kanske. Mm. Det var en restaurang som var på utsidan här. Restaurant International Steakhouse. Den var inte med på Google Maps alls. Så hade de en liten basar där. En liten sån där souvenirbutik. Ja, så fanns det en affär här också i området. Hyperdino. Och Superdino och Hyperdino är bra affärer. De är väldigt små i dem va? Men de har så väldigt bra sortiment. De har ju fan allt i de butikerna. Och där är en katt. Ser du? Ja. Det är en katt också. Ja, och då ska vi in i parkeringsgaraget igen nu. För vilken kommentar på restaurangen ska ut som ett parkeringsgarage. Nej. Men sånt har vi med en nypa salt bara. Ja. Han har missat sin förmåga att kommentera i alla fall. För det har kommit mycket skit från den personen hela tiden. Och säger så här. Trygga människor i sitt liv som har levt ett tryggt liv och har ett liv under kontroll. De kommenterat det negativt på Facebook, så är det bara. Jag frågade till honom, vad har du misslyckats med i ditt liv? Jag har inte fått något svar, men nu har han blockat i alla fall. Ja. Sitter ner här och funderar, ska det ut eller inne? Varför ska jag bestämma? Ja, men det är jag som fyller år. Ja. Ja, men det är ingen sol här uppe i skuggan då. Det blir svalare snart. Det blir det ju. Ja. Nej, vi borde sätta så vi kollar om vi kan hitta in det.
Ja, snabba ryck hem med menyn i alla fall och han pratar svenska idag igen. Jag hade glömt det sen igår. Nej. Och han provade att sätta inomhus eller utomhus då. Vi valde att sätta inomhus faktiskt idag för här ute är också skugga på den här sidan än så länge. Men det är svalt ändå. Ja, det är svalt här inne ändå men det är ännu svårare ute sen när det blåser lite grann också. Ja, och så rör vi oss inte här nu. Nej, nu sitter vi still bara så man kanske kan börja frysa lite. Igår var det lite frostigt ett tag där. Man fick frossa och sånt där då när solen började gå ner. Ja, men nu ska vi se vad vi ska beställa idag. På min dag. Ja. Och du får bestämma exakt vad du vill också. Det är din dag med. När jag fyller år så fyller Agneta år också. Hon är alltid med på de jävla middagarna. Det är inte kul att äta ensam. Ja, nu är middagen intagen här på min födelsedag. Ja, det är den. Ja. Det var jättegott. Ja. Vi käkade jättegod mat där och personer var så trevliga. Ja, de var jättetrevliga. Ja. Man brukar få en sån här honungsram på köpet när man då handlar sin mat, va? Ja. Ja, vi fick varsin konjak och sen kom en till och så gav oss en konjak till. Vi sa ingenting, vi fick dubbla konjak på slutet. Fylla vi var. Och jättehärlig trubadur där också. Ja. Ja. Vi kan tyvärr inte spela in han så jädra mycket för att det är Det är copyright. skyddat musik. Han spelade gamla hittar från Simon & Garfunkel och något mer också. Vi kände igen många låtar. Ja, gjorde vi. många låtar känner vi igen. Ja, Stand by Me. Och, Ja, nästan alla låtar. ja, vi kände nästan igen alla låtar där. Men han sjunger jättebra faktiskt. Ja, precis. Han kanske hörs lite grann i bakgrunden här nu. Ja. Men nu är klockan ganska mycket. Vi har varit borta från katterna i Ja, 3 timmar. våra kära Våra katter. katter 3 timmar ungefär, men det får räcka. Nu går vi hemåt här och mörkret har lagt sig här nu och nu är det svalt och skönt igen. Ja, Inte lika svettigt som förut. Ja, vi får se vad vi hittar på imorgon. ja, Ja. det får vi se. Du fick en glass där inne. Ja, det fick jag. Ja, det var god, va? Ja, jättegod. Ja, du tog också en glass. Och så vinardrinkar hade vi också. Det var helt underbara. Ja, men vi går hem nu och så får vi hitta på imorgon. Ja, det gör så länge så syns vi imorgon. Hej då! Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. God morgon God morgon. från Mas Palomas. Yes. Dagen efter en god middag. Och nu har vi tänkt att lämna det här stället för den här gången. Vi kanske kommer tillbaka hit igen, vet man inte. Vi har inte sett så jädras mycket här i Mas Palomas, mer på kvarter här. Och så när vi kör in hit och lagt shoppingcentret där då. Det är lite knä som har krånglat då. Ja, du fick ju gå ner och till havet om du ville. Ja, nej, jag orkar inte gå dit 3 kilometer och gå dit till vattnet. Själva Mas Palomas är 2,2 kilometer tror jag det var härifrån. Så havet är ju 3 då. Och som ni ser bakom i himlen där. Det är Kalima idag. Så idag ska man inte gå utomhus. Om man har astma eller dåliga lungor. Det där gula stoftet vill man inte dra in i lungorna. Nej. Kanske stanna kvar för livet ut. Vet man inte. Att solpaneler har inte laddat speciellt mycket, men varmt är det ju. Det är inte lika varmt som igår. Nu är det inte blå himmel utan det är gul himmel. Mm. Man tittar mot solen så ser man att den är inte som den brukar vara. Utan det är en ganska stor gul boll. Är det. Ja. Ja, vi ska till Puerto Rico igen. Vi har ju tid till Kasper imorgon. Och veterinären. Japp. Han ska bli av med sin manlighet. Ja. Ja, stackars liten. Nej, vi har inget val tyvärr. Det är lite hemskt att människan får bestämma det. Hur djuren ska ha det. Ja. Ja, men det går inte att ha en okastrerad innekatt, hankatt heller. Och inte utekatt heller. De slåss ju bara. Det gör de ju oftast. Och reviret och sånt där. Och jagar honor. Ja. Men vi drar till Puerto Rico härifrån. Yes. Men först service på bilen. Ja. Ja, jag passar på att duscha. Det är fortfarande blött hår. Ja. Men mitt torka efter att man drog handduken en gång. Vi hade så pass mycket vatten kvar så vi kunde ta en dusch var här nu. Så åker vi till Tauro och fyller på. Ja. Det ligger precis bredvid ställplatsen där. En liten sväng 500 meter bort eller 1 kilometer bort ungefär. Han tar ju 5 euro då för service bara. Vi ska inte sova över det.
För vi har tid imorgon bitti 10:30 hos veterinären. Japp. Då åker vi. God morgon från Morgon! från Puerto Rico. Tisdag den 17 februari idag. Och nu är vi på väg till veterinären med lilla Kasper här. Vi har tid här om en kvart ungefär. Ligger precis vid ställplatsen här gör det. Och det var igår en kraftig kalima var det. Vi ska hålla på hela veckan men nu är det i alla fall blå himmel. Igår var det gult. Ja, Och herregud vad det stack i ögonen i natt. Det sticker fortfarande lite det grann. stack i halsen för mig. Ja. Ändå var vi inte ute någonting igår. Nej. Vi stängde ju, satte på recirkulation på AC'n i bilen när vi åkte från Maspalomas i Puerto Rico. Då. Allting var jättegult. Himlen och man såg ett bergen, ingenting. Det var jättekraftigt. Sandstorm var det. Det är inte bra att få in det där i lungorna. Man ska helst ha munskydd eller hålla sig inomhus. Och vi var inomhus hela tiden igår förutom när jag gjorde service i Tauro. Då gick jag ut lite, en halvtimme, 20 minuter någonting. Och det var även kalima där. Hela ön har ju röd varning. Hade igår i alla fall och så idag vet jag inte. Men nu är det i alla fall bättre väder som ni ser. Blå himmel. Ja, nej, vi får vandra vidare här så att vi kommer till den där veterinären någon gång. Vi får göra det. Ja, och där inne får vi tyvärr inte filma, det gör vi inte heller. Nej. Så, där ligger Centro Veterinario. Och vi är i god tid här så att... Och man kan ju säga så här att veterinären här nere är betydligt billigare än hemma i alla fall. Så att, och han har nog kastrerat katter innan. Ja, Det tror jag, så han kan nog det här. Ja, han har lite varor att sälja här också. Veterinärfoder och sånt här också. Han har tagit emot Kasper här inne nu så. Nu får vi bara vänta och se, hoppas på bästa. Ja, nu är Kasper i trygga händer där inne. Ja. Vi hade med oss passet, hade vi med oss, men inte det här vaccinationskortet. Han fick sina första vacciner. Eftersom inte han hade ett pass. Va? Så att vi får ta in den också dit sen och visa upp det klockan 1. Ja. Så han vet vilka vacciner han har fått då. Jag förklarade lite grann att han har fått ett vaccin, han var 2-3 veckor gammal. Och så fick han en 3 veckor senare, något eller 4 veckor senare. Så han har fått en dubbelvaccination i början när han var nyfödd. Så jag vet inte vad det var för vaccin, men han visste nog vad det var för något. Jag ska bara ta med mig intyget sen och visa det. Ja. Klockan 1. Ja. 9:30. Nu ska han börja sätta igång och det går på 5 minuter, sa han. Han somnar bara så med en liten bedövning eller narkos och så är det färdigt. Och sen går det fort. Men säger de inte igen det också? Vet inte. Vi får fråga han sen vad som händer. Okej. Men jag tror att honkatterna repar sig väldigt bra. Honkatterna Kissy fick en body på sig. Ja. Det var ett sår så kanske 10 centimeter i magen. Någonting sånt. Mellan 5 och 10 centimeter någonting. Och så fick de raka hela magen. Men det här tar de bara bort. Bollarna. Det är ett hål på 1-2 centimeter. Berättar våran uppfödare Barbro. Det går så fort så. Ja. Vi går till bilen och öppnar luckorna nu. För nu, idag blir det varm dag. För nu är det blå himmel och det är redan över 25. Ja, jag men tror det är lite kalima. Ja, lite kalima i det sidan mot havet där. Men himlen är blå i alla fall. Igår var den gul. Ja, varmt är det nu i alla fall. Redan. Och klockan är 10:30. Och de månkar där uppe. Ja, det kommer bli hotellkomplex där bakom oss, där uppe. Så den här ställplatsen är inte speciellt bra just nu. Från morgon till kväll håller de på här. Till 5 lägger de av. De börjar vid 9. Ja, 9 ungefär börjar och slutar 5. Och så har de siesta med 1 och 3 någonting. Men det är väldigt nära veterinären ja, här. ni som är här med husbil och husdjur i Puerto Rico. Så finns det faktiskt veterinär i Puerto Rico här uppe vid Mercadona. Norr om motorvägen. Om ni har hundar och katter med i... Ja, och katter de inte med sig på en flygresa gör mycket kanske. Nej, men hundar kan man ha med sig. Det är många som har hundar med sig. Har sett. Men inne här med på egen hand med husbil eller sånt där så vet jag att det finns en bra veterinär här och nära och bra från ställplatsen. Slipper man köra in i trånga gränder och sånt där. Ja, nu går vi till Kissy. Ja. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot sol. Ja, allting har gått väl med Kasper. Ja, han fingrat till och så och nu har det gått i alla fall en 6-7 timmar. Vi ska till Mercadona här uppe i Puerto Rico men vi hittar ett vattenhål här uppe också så vi tar en öl här. Och många som säger att man ska gå på restaurang, det är mycket folk. Är det här ni vill se? Ett jädra kacklande. Ja, nu är det tyst. Det blir tyst plötsligt. Det är en massa barnfamiljer här och sånt där. Och med sitt mat här antagligen. Vad klockan var? 4, halv 5, 6 kanske. Någonting sånt.
Vi skulle bli kvar här en vecka till. Vi skulle ta en spruta till, båda katterna. Det var något virus som går bland vildkatter här nere, så rekommenderar han våra katter att ta den vaccinationen. Och vi måste vänta en vecka nu efter Kasper. Och han gör det. Och det är betydligt billigare med sånt här nere. Och vi har redan tänkt på det till nästa år när vi står årsvaccinet då. Och det var helt okej att vi tar det sen när vi kommer hit i november då. Nu till hösten då. Det blir i alla fall en halva priset. 7% moms. Typ. Ja, och så kostar det ju mindre då. Ja. Ja, vi tar en öl här i alla fall då. Ja. Vi ska till Mercadona och handla lite kolsyrat vatten tänkte vi göra. Vanligt vatten och lite Coca-Cola bara. Det här är ingen vätska hemma mer än vanligt stillwater. Vanligt vatten hade vi bara. Och vi behöver vätska. Det är fruktansvärt varma dagar nu. Idag träffar jag en gammal jobbarkompis, Risto, Lauronen, med hans fru Anne, och så var det hans kompis med. Ja. Timo och vad hette hon? Mariam? Nej. Marie? Ja, jag vet inte vad hon hette. Nej. Och vi blev bjudna på att träffa dem imorgon i en finsk bar här i Puerto Rico och kolla på Finland-Schweiz. Ishockey alltså. Ja, ishockey. Ja. Nej, men jag tror inte vi gör det. Det blir för varmt för oss. Eller för katterna i bilen. Och det är bättre att vi är i bilen istället för att ha rutorna öppna. Det stiger upp på 27-28 grader nu. Och därför inte gick ut nu för på kvällen, för vi kommer att stänga luckorna till grannar då, på sidorna. Du har flyttat bilen. Ja, jag har bytt bilen gjorde jag också. Nu har vi nosen mot skuggan istället. Ja. Vänder åt andra hållet. Och så Mycket bättre. Ja. Så dök det upp 2 till här. Magnus och Fia som har följt oss sedan begynnelsen. De har åkt runt i en husbil i Spanien i 5 år och han har jobbat på distans. De har åkt till Gran Canaria för att jobb på Las Palomas. De kom hit i förrgår kanske. Och blev träffa oss här. Och så vi var på Puerto Rico som dök upp. Och vi hade ett bra samtal mitt på dagen här då. Mycket folk var det. Jag har träffat 2 par idag. Nej, 3 par. 3 par, ja. 3 par, ja. Så det är alltid kul. Ja. Vi får se sen vad vi gör här. Nu är det tisdag idag och vi stannar här i alla fall till torsdag. Sen kommer vi tillbaka på måndag hit igen och på tisdag ska vi få vaccinationen. Och ett Ventura får vänta på sig. Jag har en bra veterinär här nu som gör det. Ibland tar livet en annan vändning. Alltså vardagslivet måste också flyta ihop. Man kan inte bara vara på semester och hålla igång. Utan det andra sidan om ska också fungera. Ja. Veterinärvård och läkarvård och allt det här. Så, nu tar vi ölen här innan den dunstar. Ja. Så, då var den där ölpausen slut. Men det blev lite mer. De hade så humana priser där vi blev meny och vi tog lite extra gjorde vi. Ja. Men det blir billigt ändå så att lite tilltugg bara, ingen riktig middag utan lite tilltugg bara. Ja. Och det funkade bra. Ja, jag var inte speciellt hungrig. Nej, vi käkade lunch förut hemma i husbilen för en gångs skull. Ja. Vi hade köttfärssåspåsen igår. Så vi till lunch idag. Igår käkade vi också hemma i bilen. Ja, vi äter inte ute varje dag. Nej, som många tycks tro. Det kommer med i varje film att vi äter ute 1 eller 2 gånger. Men det väcker vi mellan filmerna också. Ja, och verkligen kan ljuga. Vi har inte någon 24/7-kanal precis. Nej, då vet det. Vi var på den här restaurangen här bakom. Vad heter den? Coachinte. Det ligger lite norr om Mercadona i Puerto Rico gör det. Ja. Så det är ju ingen som bor på hotell där nere vid stranden och där nere vid centrum som får hit och käka precis. Eller åker hit. Då taxi gör de inte, det finns restauranger närmare. Men det var faktiskt folk här som var turister, men de hade hyrbilar antagligen. Ja. Och käkade de här då. Jag vet att lite grann utanför centrum är det billigare. Då det borde betydligt billigare. Ja. Den här måltiden gick på 33,80. Ja. Vi tog 4 öl, 2 barraquito. Ja, 2 öl var och en barraquito var. Och så hade vi 3 rätter där då. Så det är ju helt okej pris tycker vi. Så att passa på. Här nere och nu har hyrbil va. Så ät lunch eller middag ute i bergen någonstans. Så det är nog betydligt billigare än Ja, det är det. turistorterna. Det är det. Ja. Men nu ska vi gå till affären. Ja. Så vi skulle få en början egentligen. Men det blev inte det utan
300 meter till en liten restaurang, servering här. Ja, vi ska handla. Vi har bara väskan med oss, vi handlar bara en vattenflaska och en sån här kossa vatten och en Coca-Cola över. Det enda vi behöver idag. Så syns vi senare igen. Ja. Imorgon. Sov gott. Yes. Japp, det var alldeles det. In och prenumerera på kanalen om inte ni redan gör det. Och Instagramkonto Agneta_Marco. Och jag kan också följa på Instagram, Facebook och samma namn som kanalen. Där finns vi också. Och vi syns nästa torsdag klockan 18. Yes, det är våran tid nu. Ja. Ha det så gott så länge. Hej då! Hej då!